jag tror vi skulle mötas lite på mitten, du och jag kanske. Liksom. Om jag säger så här, att jag hävdar att utan ett NATO-medlemskap så kommer vi fortfarande bara vara ett fartgupp för ryssarna på vägen i Norge. Mm. Vad säger du då? Nej, jag håller med dig. Nej, alltså jag kanske inte... Jag håller med att jag tycker vi ska gå med i NATO. Ja. Mm. Och det tycker Centern också. Det trodde jag du skulle... For once. Ja, bra. Då är vi överens. Centern och Emil och Ulrika är eniga. Det är... Kommer det en jingle nu? Jag tror att NATO framförallt skulle ta emot mig med öppna armar. Det är bättre att ha koll på det.